Det finns olika sätt att beskriva politisk tillhörighet och främst brukar man skilja på höger och vänster. Men vad betyder det egentligen? Ur en ekonomisk synvinkel är det en fråga om vem som ska förvalta pengar. Högern vill ha låga skatter. För höga skatter tenderar att hämma landets ekonomi och bjuder således på sämre ekonomisk frihet. De pengar som tas in via skatt ska förvaltas noggrant så att de hamnar där de verkligen ska hamna. Vänstern har inget emot att skatterna är lite högre. Det ställer förvisso en större andel av befolkningen i större beroendeställning till staten, men det har sina fördelar för den sittande makten. Minskad ekonomisk frihet ökar beroendet av ekonomiskt bistånd. Biståndet kan villkoras på ett sådant sätt att det passar staten och kan dessutom skapa lojalitetsröster. Den teatergrupp som inte behöver ha bidrag av staten kan inte staten kontrollera. I Sverige tenderar vi att placera fenomenet rasism till höger, men det har alltså inget med den finansiella högern att göra.